I Amerika så kom även ärkebiskopen av Canterbury dit. Far var nog väldigt influerad av den anglikanska kyrkan mer än den katolska, om jag har förstått det hela rätt. I alla fall, ärkebiskopen av Canterbury kom, landade på flygfält utanför New York. Vad det hette på den tiden vet jag inte. Fullt med journalister. Den första frågan han får är: vad tycker ärkebiskopen om nattklubbarna i New York? Och ärkebiskopen svarar: finns det nattklubbar i New York? Nästa dag i New York Times på första sidan står det: ärkebiskopens första fråga: finns det nattklubbar i New York? Så är de. Ja, det var här på dem att göra tidningarna. Den här rutiga jackan som man hade på sig där syns lite tydligare här. Den hade han ju ofta när han cyklade. Jag tror inte han hade den i Kristianstad. Hade han det? Nej, han ännu rödare. Ja, jag ska visa det sen. Denna i alla fall, när jag började jobba i Osby i mitten på 70-talet eller lite senare, jag tror jag var 32 år gammal, då hittade jag den här jackan hemma. Så tänkte jag, den är hur tuff som helst. Far hade slutat använda den då. Den är hur tuff som helst. Jag gick omkring med den i Osby. Och så gick jag utanför kommunkontoret en dag, så kom den ena dagen fram till mig som jag kände, så sa hon: är det inte Thomas? Jo, så det är det. Är det inte pappas jacka du har? Jo, så det är det. Så sa hon: tänk att då blir så stor som jag har pappas jacka. Då var jag 32 år gammal.